Tjenare, Daniel här på Inet. Vi är på MVC här i Barcelona och besöker just nu Xiaomi. Xiaomi är ett ganska spännande bolag. Det är en kinesisk mobiltillverkare som är ett av de största mobiltillverkarna i världen, men relativt okända i Sverige. Flera som aldrig någonsin hört talas om Xiaomi. Modellen vi ska titta närmare på idag är kanske inget flaggskepp. Det är ingenting som sticker ut något så här helt fantastiskt. Men den lanserades i Kina eller i Asien i höstas, eller i Q4, och har nu då börjat leta sig in på den svenska marknaden. Modellen är A1 och har kommit i lagret hos oss alldeles nyligen. Det här är en Android-telefon som har en Android-version som kallas för Android One. Det betyder att du har garanterat uppdateringar direkt från Google. Dels är det en helt ren installation av Android. Det är inget skin, det är ingen bloatware, det är ingenting som ligger på, utan det är en helt ren version av Android. Dessutom då så får man även en garanterad 2 års uppdateringar från Google. Så att köper du telefonen så vet du att den kommer få de senaste uppdateringarna och senaste Android-versionerna garanterat i 2 år. Google erbjuder också obegränsat med lagring för dina foton genom sin Google Photos eller Google Drive via de som kör då Android One. Övrigt då, om man tittar på specifikationer, så är det en 5,5-tums skärm som kör full HD-upplösning. Den har dubbla kameror, en telezoom och en vanlig vidvinkel. Bytan mellan de här två kamerorna är precis som på iOS eller deras kamerapp, att du har en engång eller tvågångig zoom helt enkelt. Det är full unibody metalldesign, du har en fingerprintsensor på baksidan. Den kör en Snapdragon 625 och har någonting då som kallas för curved glass, men det är lite oklart vad... Ja, den är inte curved, men det står curved glass. Lite osäker på vad det är faktiskt. Varför pratar vi om den här då? Jo, för att den här kostar just nu 2790 kronor, vilket är sjukt prisvärt med tanke på vad du får. Så ja, det här var egentligen en snabb titt på Xiaomis Android-telefon som kör en ren version av Android, kallas Android One och heter A1 här från MVC Barcelona. Tack för mig!